Ska vi höra så att det hörs i alla fall. Ja, det gör det definitivt. Hej allesammans och välkomna till en stream. Det här allesammans var länge sedan. Och det säger jag alltid, det är bara för att jag tar pauser, jag tar dit och hit och dit och hit och dit. Men vi ska i alla fall köra igång i alla fall med lite. Idag så kör vi 10:e delen av Skyrim. Det jag har tänkt idag, det är lite sidequest, lite misk och lite kanske börja på en guild kanske, typ Dark Brotherhood eller någonting. Jag vet att jag sa i förra streamen att förra delen som vi gjorde på det här spelet att vi skulle köra main. Men jag tänkte att vi ska att det blir lite sidequest, lite misk och lite sådär. Lite sådana uppdrag som jag har i själva klara av lite sånt. Men, och jag ska väl köra till klockan vi säger 20:11 kommer jag köra till ungefär. Och sen kommer jag typ spela någon mer. Typ, jag tror att jag inte kommer streama mer idag, men det är den streamen vi ska spela idag. Det är väl det jag har tänkt. Och sen imorgon så kör vi lite med Last of Us. Och sen kör vi på kvällen, tänkte jag då. Så det blir bra. Men slutsnackat i alla fall. Så ska vi väl hoppa in i spelet och köra lite. Ja. Hoppas ni alla haft en riktigt bra sommar hittills och alla som ni har semester och haft semester, hoppas ni har haft jävligt bra semester. Ni som går i skolan, hoppas ni har fortsatt ett bra sommarlov. Får se, det jag tänkte, vi har ju lite här. Den här är ju det main quest. Det tänkte jag i så fall köra, om vi börjar med no guilds och kör det framöver istället. Eller kör nästa gång kanske då. Vi får se hur jag lägger upp det. Men vi börjar nog. Vi har några här. Missing in Action och Redguard. De har vi två stycken. Det har vi 2 stycken vi kan göra. Vi börjar tror jag med Redguard. Den är ganska nice att göra. Då ska vi nu kommer jag fan, alltså det var länge sedan jag spelade. What? Brukar inte den vara Fine Redguard? Är inte den i, jag har för mig att den ska vara white från Redguard-grejen. Just det. Det var det. Do you have news of our quarry? If you locate her, find us in Rorikstead. Är ni här fortfarande? Ja just det. Kommer ni ihåg sist när vi körde? Då var det ju, då körde vi Stormcloaks kampanjen och det är därför du ser den här huset är totalt förstört. Allting så. Se. Ska vi upp? Jag vet att hon är. Nej vänta. Nu sprang jag för långt. Vi ska in i här. Come to chat with an old woman, Nej, inte nu. Jag vet att hon ska vara här uppe. I själva... Come on in.
My friend Maven and I. Men Have you gud. met Maven in Riften? We know our place in this world. Need something? Know the place of others. Are you too. sure? Oh no. They found me? Men varför I sprang... need your help, please. Come with me. I need Varför to sprang speak du to you. iväg för? Det var ju dumt. Quickly, come with me. Ja, men gå då. Jag följer efter. Not here. I told you to meet me in Riverwood. All hail to Ulfric, you are the High King. In your great honor we drink and we sing. We're the children of Skyrim and we fight all our lives. And when Sovngarde beckons, every one of us... So, are you working with them? You think you can take me? You so much as touch me and you're going to lose fingers. I mean it. I'll cut you in half. So the Alakir know where I am? What did they offer you? Gold? How many more of them are coming? Tell me. Then I need your help, and there isn't anyone else I can trust here in the city. This is a local favorite and one of the first. I am not the person that the people of Whiterun think I am. My real name is Eamon. I am a noble of House Suda in Hammerfell. The men who are looking for me, the Alakir, they are assassins in the employ of the Aldmeri Dominion. They wish to exchange my blood for gold. I need you to root them out and drive them away before they find me and drag me back to Hammerfell for an execution. They're mercenaries, only in it for the money. They're led by a man named Kamatu. Get rid of him, and the rest will scatter. I don't dare show my face, lest they recognize me, so you'll have to find out where they are. I heard one of them was just arrested trying to sneak into the city. If he's locked up in the jail, perhaps you can get it out of him. Please, I know I'm asking you to do something difficult, maybe even dangerous. I just don't know who else I can trust. I don't know for sure. I spoke out against the Aldmeri Dominion publicly. I suspect that's why these men were hired to hunt me down. You think I'd be in hiding if this was something I trusted town guards to handle? These men are ruthless, cunning, deceitful. They'll pay off whoever they can. I can't trust anyone here in Whiterun. Guards and Jarls can be bought. And the Alakir are close. I'm running out of time, so I'm choosing to trust you. Find me the moment the Alakir are taken care of. Okej, då ska vi ner. Det ska vi inte. Men vad fan? Jaha. Så. Oj. Vad fan står du där och håller på? Då ska vi alltså... Come to chat with an old woman, hmm? Do your good deed for the day. Antingen information. Se. Map. Inform. Alltså egentligen. Nej, jag pratar med My prisoner. friend Maven and I. Have you met Maven? Jag vill hjälpa henne. Men dit ska vi inte. Ska ju till... You're the best. Can you be my father? Jag har inte något hem men snart. Vi ska upp här. Ska vi in hit? Jag tror det var på sidan här tror jag. Så du håller på? Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself. I'm telling you, I heard it. Howling. Those werewolf tales are true.
Jag tycker de är så jävla sköna och Garson. Man kan alltid varje gång när man spelar spelet när vi streamar och pratar med dem för att de säger typ samma. De är så jävla sköna med sina dialoger. Jag gillar alltid de där faktiskt. Looking to do some hunting, eh? Avoid Brittleshin Pass. It's southeast of here. I worry about the other settlement. You wear the garb of a true Nord. I salute you. Is that fur coming out of your ears? What are you looking at? You have a death wish, then? If you know that name, you must know to meet him would be to meet your end. But it seems we both have needs, friend. Perhaps we can help each other out. I have dishonored my brothers by being captured, so they have left me here. My life with the Alakir is over now, but I have no wish to die in this god's forsaken land. If I can be released from prison, I may start over. See to that, and I'll tell you what you want to know. 100 gold will secure my release. You can afford that, can't you? I suppose you'd better hope you can, if you want the information. Get the money into the hands of one of these guards, and I'll tell you what you want to know. Because I was clumsy enough to be captured. Kamatu always says, we're supposed to be the best of the best. I wasn't. Farewell. I mostly deal with pay. Done. Convince him to stay out of the city while you're at it. Hej! Kom här. Varför står du där för? Kom hit då. You buy my way out of here, and I'll tell you what you want to know. Very well. Kamatu is west of Whiterun. It's an unassuming little cave called Swindler's Den. You realize if you set foot in there, you're never coming back out. They'll kill you. But that's your problem, not mine. What Guard! is it? My Dragons? fine's been paid, now set me free. Så, kill Kamatu. Döda. Slakta. Nej. Vad ska vi göra där då? Jag vet att jag kommer ihåg när man körde den här. Det var när man skulle ner flera så här. Det var typ som en dungeon typ. Jag tänkte köra det här och så det där missing in bat missing grejen. Det där var ett den tänkte jag faktiskt göra. Så. If you need potions, you should try Arcadia's cauldron. Tänkte jag. Där är redan. Hur länge har vi kört nu? En kvart. Vi är 45 en timme och 45 minuter till. Men det är det är det jag tänker. Kör man typ mellan 2 till 3 timmar på varje stream jag gör på vilket en spel jag spelar, så då hinner man en hel del. Skyrim är så mycket upptäcka. Det ligger där. Det närmaste jag skulle typ... Det är väl där typ då. Hade inte jag en häst? Tror det. Jo, där. Varför kör jag med ett sånt där vapen? Vänta, jag ska bara byta till min axe bara. Just det, jag fick den där då. Så. Nu har jag min axe. Woofraden. Det är bara att fortsätta hit på det.
Men fan är du? Det... Är det dit på man ska vara? Ja. Just det. Så är det. Kom ihåg det nu. Hopp. Den där är oläg. Men, hörni ni två. Höja! Ja. Den enda stöd. Vad var det där? Var det inte här? Det var inte typ där borta typ. Kom ihåg att det var någon sån där. Men du, hej du. Dit går jag fan inte. Det är ju som sån här, vad heter de? Vad heter de där? Det är ju en mammut och vad heter de? Jättar. Ta en annan path. Är den där draket tror jag? Ja, där. Oj, inte ramla. Steady. Just det var här nere. I remember. You picked a bad time to get lost, friend. Det är ibland bara, you picked a wrong, säger friend, och så bara dör de typ så totalt. Men allesammans, innan vi fortsätter nu så sen så gör vi en quick save så man inte dör, så man vet, då kan man börja där hela tiden. Så dör man så kommer man ju få börja om ända borta i Whiterun, det orkar fan inte. Det orkar jag inte med. Men jag ska bara tända lite här, tända min lägenhet, och så ska vi fortsätta strax. Jag kom på det nu. Så är den här tillbaks. Tog inte. Gick ju snabbt det där. Vi ska ner här i alla fall. Det vet jag. Ja just det. De här jävla idioterna. Nice one. Slaughtered. Så där har vi han. Börjar sälja lite snart. Där har vi någonting. En chest. Den där kostar ju lite. Vad har jag för armor där?
Mina armor apparels. Silver. 25. Vad var den där? 25. 28. Vi kör dem. Det ser lite konstigt ut, men så. Lite coin. Den där, var det där? Åh, vilken jävla nice helmet. Orange gold helmet. Apparel. Nej, min helmet är ju bättre. Apparel. Drop. Skip. Vi måste droppa någon mer. Så. Vad ska droppa för någonting? Mat och sånt, det kan jag ju bara... Someone there? Yes. I'll have your head. Och hur träffar jag den? Hur träffar jag honom? Det kändes som att jag var för längre ifrån. Men tydligen så träffade jag. Det var weird. Ja, min vad heter det? Maskin är klar, hör jag. Tvättmaskin. Ingen mer typ som i chest eller någonting. Coins. Allt bra att ha. Den där portion och heal, det är allting bra att ha. Ingen mer som de har. Nej. Ska man då? Här va? När de kommer så här rakt mot den, man bara fuck shit. Där kommer man tror jag om man hoppar. Kom då. Vi level upp först. Vi gick upp. Då tar vi stamina. Se vad vi ska köpa per door då. Jag vet inte. Dissolution, school, sånt där vet jag inte. Jag skulle vilja... Det här kan man inte ta något va? Nej. Block. Art block.
Det skulle vara en bra grej att ha. 20. Det var inte bra. Här då. Tjenare, Robin. Det är bra, hur är det själv? Så. Fortsätter vi då. Ingenting här mer. Jo, en kästa där. Nej, det var det inte. Va? Där. Found you och så håller du på så där. Det är olyckligt. Ingenting valuable här, va? Nej. Jo, här har kästan. Kästan vet jag. Jag vet att det är. Just det, där ja. Så hoppar man ner. Var kommer jag ifrån? Jag kommer där. Kommer jag... Nu ska vi komma ihåg hur gick sen också. Try to remember. Alakir, hold! You've proven your strength, warrior. Let's avoid any more bloodshed. I think you and I have some things to talk about. Hur många är ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stay your hand, warrior. It's no secret why you're here. And you have proven your skill in combat. Let us talk a moment, and no one else needs to die. I think we can all profit from the situation. Vet du vad jag ska göra? Jag har en idé. Direkt när han kommer fram och pratar. If you will lower your weapons. Of course, Senpai. What is it that she's calling herself these days? Shazra? Sadia? One of those, correct? Did she appeal to your sense of honor? Your greed? A more base need, perhaps? It doesn't matter. No doubt she's convinced you that she's the victim. But do you know why we pursue her? Assassins? No, nothing so crass. Sadia, as you know her, is wanted by the noble houses of Tanith for treason. We were hired to see her return to Hammerfell for her crimes. You can help us with that. And make sure no one else gets hurt. She sold the city out to the Aldmeri Dominion. Were it not for her betrayal, Tanith could have held its ground in the war. The other noble houses discovered her betrayal, and she fled. They want her brought back alive. The resistance against the Dominion is alive and well in Hammerfell, and they want justice. She trusts you, at least to some extent. She sent you after us, and has no reason to think that you do anything other than that. Convince her that we'll be coming for her, and she needs to leave. Lead her to the stables outside Whiterun. We'll be waiting to take her into custody. I'll gladly share a portion of the bounty in return for your efforts in seeing proper justice done. Jag ska göra det här kan man faktiskt göra. För så här har jag gjort en gång. Man lurar honom för att ta henne precis när han ska säga att ta. Då dödar man honom istället för att men att hon ska bli tagen liksom. Good. We'll be waiting for you at the stables. I had my plan. To finally be able to return home. Good afternoon. Vad är det här för jävla creeping då?
komma här nu? Vi ska se var man kommer någonstans. What? What the shit? Vad kommer jag nu? Okej. Kommer jag ut nu då eller? Jaha, det... Ja. Vet, vet du vad jag har gjort? Jag har liksom gått hela vägen, den där vägen man kommer. Så man kan ta den vägen. Det är som det är. Jag har liksom trott alltid att man kan gå en väg, men tydligen inte. Så ska vi till stable. Vi ska till lead to the stables. Precis. Jag ska försöka ta honom när precis. Jag tror det går precis när han fryser henne precis då när jag fryser henne så dödar man han. Och så kan hon gå fri typ. Ja. Eller om jag ska göra så att de tar henne för att det är en bounty på henne, så att jag tror att jag ska köra så. Jag har kört 2 olika sätt. Antingen kört questet som där. Man kan välja, det är det som är så nice i typ Skyrim. Du kan ju välja hur du kan göra. Men jag tror att jag ska köra så att hon blir tagen, för att hon är ju trygg. Det är... What? Why are you looking at me? Not here. I told you to meet me in Riverwood. Ja, jag vet. Vad är du då? Där. Any news of the Alakir? What? How? I thought they weren't allowed within the city. But where will I go? I can't keep running forever. After all this, I have to pick up and leave again? If you really think this is the only way, I trust you. Let's not waste any time. All right then. Kom då. Let's go. Jag ska vara lite ful. Men. What do you need, Dragonborn? Jag kommer snart. Watch what you're doing. Vad snackar du om? Det blir en till. Nu kör vi. Sen kör vi den där av... Vad heter han? Vad heter det? Prata med henne med den där tanten, tänkte jag. Kör den. För den är ju typ... Det är ju... Hennes son är borta. Det finns en son. Och så har du... Som finns. Och så... Men vad heter det? Ena sonen är för Stormcloak. Så andra har blivit typ fångtagen. Ja, visst. Det där är typ missing in. Den här, ja. Det som vi ska efter här. We meet at last, my dear lady. What is this? What have you done? Oh, come now. You didn't really expect to manipulate people forever, did you? Your luck had to run out sometime. Don't do that! Döda. Any news of the Alakir? You liar! How could you do that to me? You could have warned me you were baiting me into a trap. But you're right. This should scatter the rest of them. I can go back to my life for now. You have my thanks. Hammer robe. Ooh. Men om det är så dåliga, de är typ så här 12. Men är det typ sån här... är det sådana som vet, man kan ha... Det ser ut som... Fake. Nej.
Vad gjorde jag nu? Se, apparels. Red guard boots. Drop. Drop. Weapons. Alltså dagger använder jag ju inte. Drop. Och den inte heller. Inte den inte heller. What do you need, handsome? Oh. Yes? Need something? Is there something I can do for you? Handsome? Yes? Yes? Fan. Trodde man kunde göra så, ja. Handsome, vet du, då trodde man kunde prata så där, du vet, med... Hon sa det. Ja, men nu har jag gjort det i alla fall. Precis när hon var captured, jag bara VAM! Tog det. Men man ska ju precis när hon blir captured, precis, då ska man VAM! Döda hon. Så, jag har gjort det. Det är så jag alltid gjort. Jag typ lurar henne och så dödar han. Det är bättre att lura fram han och döda han istället än att lura typ en typ och döda alla de där i där inne i den här grottan typ. Så kolla vi. Spelat 40 minuter snart. 1:20 till. Sen blir det blir nice för att det är nice med 2 timmar och streama lite. Alltså, var ju senast jag streamade var ju typ nästan mellan 1 till 2 månader sedan, nästan mellan det. Lite över 1 månad sedan, jag tror det var nästan 1,5 månader sedan. Då 1,5 nästan. Så jag streamade... I've got a hungry daughter to feed, so selling my produce is really the only thing I care about. I hope you're no more than I was already getting. 4 of the guards have already decided they're in love with me. 2 of the guards got into a fight over me at the tavern. At least Balgroof's men bathed regularly. These stormcloaks always smell of ale and sweat, and their breath reeks. Jag ska göra så här. Vad heter det? Need something? Nope. Inte henne heller. Jag tror att man måste göra deeds för vissa folk för en som har fått giftermål. Så att jag så går vi in där. Quests. Då har vi gjort den. Sen ska vi göra missing action så här. Har vi, vad är hon då? Hon bor... Ja, här ja. Just det. Greyman. Just det, Greyman. Welcome to our home. Mother, what's the meaning of this? Who have you brought into our home? Averstein, put that down. He's here to help us find Thorold. Ja, just det, så var det. Thorold, just det, så är det. This was foolish. We can't trust anyone. Who knows what they'll do if they find me here? I can't take any more of this. No weapons, please. Let's just talk. All right, Mother. I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? So, you're here to help? I know that Thorold's not dead. I just know it. The Imperials have him and are keeping him somewhere, but I don't know where. Those damned Battleborns, they know something. They're hiding it. They practically taunt us with it. They must have some sort of proof. There's gotta be something in that house of theirs. I just know it. I don't dare leave the house myself, so I need your help. Anything that confirms that Thorold isn't dead, but is being held captive. I know those Battleborns have it. They'd be hiding it, of course. Wouldn't want it to get out that they've been lying this whole time. But you might be able to butter them up enough to lower their guard. The Battleborns, the Emperor's biggest bootlickers here in Whiterun.
Their connections to the Empire and the Legion are well known. When Thorald didn't return home, there was no question in my mind. They knew Thorald supported the Stormcloaks, knew he was gonna aid them in battle, made sure he didn't come back. Locked him up someplace to get back at my family. I'm sure of it. Okej, då ska vi hitta några evidence. Best if you didn't mention to anyone that you saw me here. Okay. You tried mercenary work? It might suit you. Picky. Wait. Until. What? This war's as stupid as our few. Honest pay for honest work. It's back to work then. You've been a good friend to me. That means something. He fought on the wrong side, and he paid for it. That's all I have to say. Haven't you heard it by now? He made the mistake of supporting the Stormcloaks, and it cost him. Bitter news for his family, but a fate they should have expected. Long live the Empire. It's a miracle these Stormcloaks haven't robbed us blind yet. I'm sure it's only a matter of time. There, Evgir Onslaught has come at last. The season unending. A fine day to you, War friend. May you die with a sword in your hands. Det är där inne, men jag vet inte hur jag ska få ut evidence på den. Måste köpa mer lockpicks. Tror jag. Jag ska in där, men jag måste ha lockpicks. Vi måste köpa... Vinna köpa om de har... Toppen. Nu då. Hej. It's locked for a reason. I work for Bellathor at the General Goods Store. Varför? Ja, it's locked for a reason. Everything's for sale. Take a look. Har du lockpicks? Misk. Åh, 9 lockpicks. Do come back. Han har 9 lockpicks.
Nu kör vi. You tried mercenary work? It might suit you. Varför är den lås för? De är inte här i alla fall. Ja. Nej. Hade det nästan. Men. Ja, det där är irriterande. Och. Nu då. Come on. Give me some slack. Yes. Nu drar jag en av. Oj. Give me some slack. Den jävla skiten. Heard they're reforming the Dawn Guard. Alltså det där, alltså lockpicks ibland på det här spelet. Det är headaches. Do you have news? I knew it. Let me see, please. The Thalmor. By the 9, it's worse than I thought. So, North Watch Keep. Then we know where to hit them. I'll do anything if it means saving my brother. You'll join us, won't you? Thorald can't be left to those monsters. I'll round up what men I can and meet you outside North Watch Keep. We'll get in and out as fast as possible. I'll see you there. Nu drar vi då. Vi ska dit bort och det är... Oj. Där nere. Jag vet att jag var vid den där... Vet du, när vi gjorde den där Stormclaws-grejen så var vi ju vid den där. Jag tror det är typ den sista man tar innan man tar över hela Solitude. Och här ska vi inte nu. Vi ska neråt vet jag på något ställe. Men det var länge sedan jag... Kan man dra ner här kanske? Va? Och, men du, hur tar man sig ner här då? Det här. Vilken vandring. Men hur låter du då? Du låter tyst med dig. Är du där nu? Ja. Jag fortsätter titta.
Jag går. Här var det. Just det. Nu ska vi ta hans bror. We're getting Thorald back. We kill every Thalmor between us and Thorald, and we bring him out alive. Let's go. Vad har du? Nej, och så kommer du mitt i. Vad är de där då? Ska vi upp? Jaha. Fan, jag tar den här. Good one. Bra, du är med. Nu kör vi. Nu är det tomt här i alla fall. Där kunde man också gå in i. Hey, watch it. Men jag har inte gjort något tyst. Nu ska vi in här och raida lite. Eller inte raida, men ta och få tillbaka hans bror. Kom nu. Kom då. Nej, inte. Jag vill inte ha förr. Bra dödan. Got him. Must have scared him off. No sign of him. Här var det ingen mer, va? No. Someone there. No sign of him. Must have scared him. No sign of him. We're getting Thorald back, no matter what. Jag vet att du har sagt det. Här är det ingen mer, va? Ingen. Good enough. Där har Is someone there? I guess I was just hearing things. Nothing here after all. Is someone there? No. Aha! Must have scared no sign of. Så, då, ja men då skulle vi upp dit i alla fall då. Ja, där var de. Got him. Oh, nice one. Så, jo, man skulle hitta ändå då. Se. Ja. Where the se, ingen här. What was that? Thorald? Thorald! You there. I never thought I'd see another friendly face again. We need to get to safety as soon as possible. Let's move. Brother, is that you? I'm here. I knew I'd find you. What in the world? There's no time. We gotta get you out of here. Come on, let's go!
Det är bra att få en yxa. Det ska man hit, va? Så var det här. Var inte här, va? Nej, det var det inte. Var fan kom vi ifrån? Mind yourself. Men tyst. Kom vi ifrån? Där var det. Japp, här var det. Är ni med eller? Kom då. Sluggish. Vad är det här va? Kom då. I help you. Här var det. Här. Där. Nu kör vi upp hit. Är ni med? Du är med, inte de andra. De andra var säkert var den där. I cannot thank you enough for rescuing me from this place. I suspect I'd never again see the light of day otherwise. But why would you risk your life for me, a stranger? Of course, I should have known. Avelstein was behind this, wasn't he? Han står bakom. Så ser kul ut. Not in Whiterun. It likely won't be safe for Avelstein either. Our best hope now is to fall in with the ranks of the Stormcloaks. But would you do me a favor? Tell my mother to suffer the winter's cold wind, for it bears aloft next summer's seeds. She'll know what it means. I thank you again, friend. You've given me my life back. Så, då har vi gjort det. Då ska vi tillbaka till Whiterun och prata med henne, hans mamma. Vi har ju rescuat dem då. Vi har ju gjort 2 quests. Och det är liksom, jag tror att vi har kört 1 timme nu va? Ja, strax 1 timme. Så det blir 1 timme till. Se vad vi ska hitta på. Tycker det är kul att spela i alla fall. Om man inte har gjort det på ett tag så. 1 timme, det går fort. Alltså det. Varje gång man sitter och spelar ett spel så tycker jag det går så fort allting. Man bara wow. Man bara wow. Please tell me you have news of my son. Is he? You've saved him? Oh, I must see him at once. What? After all this, I can't even see him? How do I know you're telling me the truth and not just what I want to hear? For it bears aloft next summer's seeds. That's my boy. So it's true then. For now it's enough to know that he's alive. I can find peace in that. Thank you, dear friend. You've given me back my son. I'd had Eorlund forge this for Thorald. It was to be a present for his return. I suppose he can't have it now. Why don't you take it? We can always make another for the day when this war ends and Thorald can come home. Oh, steel. Oh, yeah. No, nor do I expect to. Would be too dangerous for now. It's enough for me to know that they're out there somewhere, and together again.
pleased enough, I suppose. At least they appreciate the ways and traditions of the Nord people. Can't say I ever much liked the idea of the Empire telling us what to do and how to do it. Okej. You Se, vad fick vi för något av då? Oj. Men den där kan du få mycket value för. Säljer du den till någon så kan du får ju 300 spänn i value. Alltså det är nästan 300 i coins. Så där kommer jag faktiskt den här och den kommer jag sälja för att jag använder ju Wofrad och den är liksom den bästa av dem alla. Den kostar typ så här, den är value 2000 så att det är det bästa yxan du kan ha i hela spelet. Så vi ska sälja av den här och så ska vi sälja av den, då får det lite coins. Och se om de har lite coins man kan få. take care of yourself now. Ska man? Ja just det. Vi får smyga fram till upp till han. Det. Jag kan inte springa något snabbare för att jag vill sälja av det där så vi kommer komma fram någon gång. Det är så kul att när man har tungt. Då går han. Men det gör inget. Vi kan gå dit sen springa. Det gör ingenting. Ska kolla om det finns de här Wolf-stil-grejerna. Hoppas de finns typ så, för att jag tycker typ när man har olika så här typer av armor som inte passar ihop. Det blir jättekonstigt, men jag tog bara för att den här var lite bättre än den jag brukar ha. Ser man här. Såklart den här. Jag vill sälja det där till honom. Whiterun belongs to the true sons of Skyrim now, just as it should. Bra då. What you got? Gods be praised. Mina weapons skulle han har ganska mycket pengar jag kan bli av så att den säljer vi, då får vi lite value. Var inte den mer value? Så. Den här kan vi också sälja. Så. Då har vi sålt lite. Då har vi gjort den questen. Det vi kan göra nu, vi har ju, kolla nu, vi har gjort en hel del bara på typ 10 delar, en hel del quest. Det vi ska ju nu, den inte få go to Charlotte Hallows, go to the Baron House, let's do that. Jag skulle vilja joina någon guild. Vad har vi han då? Finns han i Solitude? Eller vad finns de? Vad i helskotta gör han där borta? Förut när jag hittade honom förut vet du, i typ, du vet den här
han den där jarlen, vet du. Jag kommer ihåg att jag hittade honom i Solitude förut. Och han var inte... när man gör den där grejen mot han. Jarl och Balgraf, när man är typ först typ hjälper dem i början, när man är typ, får veta att man typ det är Dragonborn. Jag är så sur. Var bor de då? Bor de här nere? Nej, där inne. Vem är det där? Så Tino. Är det där lilla ungen? Just det, ja. Det är han. Mm. Then it's true, what everyone is saying. That Aventus Aretino is doing the Black Sacrament, trying to summon the Dark Brotherhood? Oh, Grimvar. Always with the nonsense. No, of course not. För jag vet att jag kommer ihåg att det var mig. Then I'll invite him out to play. He lives right there. I'm going to knock on his door. No, child, wait! That boy, that house, they are cursed. Ha! Then I'm right. I knew it. He's trying to have somebody killed. All right, I won't deny it, child. What you heard is true. But Aventus Aretino walks a dark path. His actions can lead only to ruin. Now, enough. We will speak no more of this. I am the only friend you need. Yes, it is quite sad. A young boy, Aventus Aretino, lost his mother recently and was sent to an orphanage. But he has returned home, and people have heard strange chanting. They say it's the Black Sacrament, the ritual to contact the Dark Brotherhood. Why a little boy would want to contact a group of murderers is beyond me. But he is inviting evil into this city. All right then. Vi ser så att de bara går en bit. Okej. Nope. Nej! Excuse me. Lite till. Nope. Yes. Lockpicking rules. Jag vet att det då... Ja just det, han var ju tokig. Det kommer jag på. Sweet mother, send your child unto me, for the sins of the unworthy must be baptized in blood and fear. Sweet mother, send your child unto me, for the sins of the unworthy must be baptized in... Finally! It worked! I knew you'd come! I just knew it! I did the Black Sacrament over and over with the body and the things. And then you came! An assassin from the Dark Brotherhood! It took so long. So very long. But now that you're here, you can accept my contract. My mother, she died. I'm all alone now. So they sent me to that terrible orphanage in Riften. Honor Hall. The headmistress is an evil, cruel woman. They call her Grella the Kind. But she's not kind. She's terrible to all of us. So I ran away and came home and performed the Black Sacrament. Now you're here, and you could kill Grella the Kind. Please hurry. To be honest, I'm kind of lonely here. As much as I hated getting sent to Honor Hall, I really miss my friend. Please don't kill Constance Michelle. She really is kind. I have a family heirloom you can have. Supposed to be sort of valuable. I hope that's all right. She got sick last winter when the snows came, and she never got better. Not all year. One night, she fell asleep and never woke up.
So now I'm all alone, and the Jarl said I have to go in an honor hall orphanage. It's not fair! Please hurry. To be honest, I'm kind of lonely here. As much as I hated getting sent to honor hall, I really miss my friends there. Då går vi och gör det där då. Klockan är halv. Jag ska köra typ 50 minuter till ungefär. Så vi hinner köra en bit till. Vi ska till Falkreath vet jag. Jag har ju kört den här. Det är så kul med just det här spelet. Jag har kört det här så många gånger. Men varje gång man får en ny så här, alltså liksom ny fil för spelet varje gång man kör om det. Och liksom så här, tycker det är fantastiskt varje gång. Det är liksom så här, man får sina såna här minnen från alla quests man har gjort. Det är riktigt nice faktiskt. I had another run-in with the Thieves Guild. Be careful, Leo. The Thieves Guild has Maven Blackbriar at her back. One snap of her fingers. Ni såg nästan I i. presume. What in the name of oblivion do you want? Of course. Nothing gets done without my approval in this city. I have the Jarl's ear and the guards in my pocket. Anyone makes trouble for me and I pay a visit to the Thieves Guild. Make me angry and I contact the Dark Brotherhood. You do well to remember that the next time you make such a stupid observation. Okej. I believe we're done. Okej. Det tror jag också. Welcome to Riften, home of the Thieves Guild. Or so they'd have you believe. It's all lies. They're just thugs. Vermin creeping around the Ratway. Ja just det var ju där när jag kom på den här. Yes, Sora? They live below the streets in the Ratway like dirty animals. And trust me, they're no better than the vermin that slink out of there for scraps. They make it difficult for decent people to earn a living. Of course, not many decent people live here in the first place. It's Riften's name for the sewers beneath our feet. Absolutely disgusting. Disgusting. If you fancy keeping your purse filled with gold and your head on your shoulders, I'd stay out of those awful tunnels. Keep your belly full. En gång framöver kommer vi köra den här Thieves Guilden, men det är väl ett tag till dess. Nu ska vi göra Dark Brotherhood. Dark Brotherhood då tänkte jag, och sen kör vi main quest. Jag sa förra gången att den här ska vi köra main quest, men jag tror att det kommer ta ett tag innan några, minst en eller två till och två streams till på det här, då kanske vi har klarat Dark Brotherhood. För Dark Brotherhood är ganska lång. Här nu. Okej, in här. Vi ska göra. Those who shirk their duties will get an extra beating. Do I make myself clear? Yes, Grillad. And one more thing. I will hear no more talk of adoptions. None of you riffraff is getting adopted, ever. Nobody needs you. Nobody wants you. That, my darlings, is why you're here. Why you will always be here. Until the day you come of age and get thrown into that wide, horrible world. Now, what do you all say? We love you, Grillad. Thank you for your kindness. Thank you for your kindness. That's better. Now scurry off, my little gutter snipes. Snacka om otrevlig kärring. Please, mister. I'm really afraid of I hate her. Everyone hates her. She's the meanest person I ever met. Sometimes she even locks us in the room. Constance tries to stop her and is real good to us, but it's never enough. I was named. I ain't afraid of the old hag. Still, I wish Constance was in charge. She treats us real good. Constance. Sometimes she gives me little snacks, which is good, because we only get but one meal. Late, too, in the afternoon. I'm a growing boy. I need as much food as I can get. All right, then. I do hope Miss Grillad is... Well, she's a terrible old crone.
No person could be Terrible that cool. old crone. I think she's part Hagraven. She only lets us out in the yard once, Snacka om in the snacka skit. morning. And she just stands there watching us. Like I said, Hagraven. Alright then. Growing. Sometimes, when she goes to her room to work or sleep, I slip out for a bit. A boy's gotta make a living, right? Mm-hmm. My parents dropped me off here years I hate it here. But Grella the Kind is the meanest person in all of Skyrim. I'm strong and quick and can do any chore you want. Come on, adopt me, please. Jag kommer göra det till slut. You really shouldn't be here. What? I'm sorry, but the children aren't up for adoption right now. You should go. Sadly, yes. Even the townsfolk have taken to calling her Grella the Kind. Her very existence has become something of a running joke. Grelod runs this orphanage because she's old and set in her ways and doesn't know any other life. These children need love and comfort. I try, but I'm sorry. You should go. The children aren't up for adoption, and it's cruel to get their hopes up. Besides, Grelod hates visitors. Den där kärringen ska bli... Fy fan. Det är så här. Dra några timmar till. När hon går och lägger sig, vet du. If there's nothing else... Käften. Jag vill att de ska sova, vet du. I really must ask you to leave. Och hon är... Det. Nu somnar hon. Perfekt. Kill one person and you can solve so many problems. I wonder at the possibilities. I can't believe it! Grelot is dead? She's really dead! When Aventus took off, when he said those things about killing Grelot, when Aventus escaped, I never imagined he was serious. I really thought she was going to kill one of us. Guess not. Så. Det var det bästa. Alltså, väntar man bara några timmar så gick det hur bra som helst. Ja, just det. Och så får man vänta ett tag. Just det. Så måste jag måste ju hitta ett in typ och sova. Sover man så blir man ju tagen sen. Tagen av, vad heter de? Vad heter de då? Blev man ju kidnappad av de från Dark Brotherhood, tror jag. Jag tror det var så. Just det, dit var det. Och åker vi tillbaka till White Run sen och så gör vi en. Well, Grelod the Kind. Is she, you know... Aha! I knew you could do it. I just knew it. I knew the Dark Brotherhood would save me. Here, just like I promised. This should fetch you a nice price. And thank you. Thank you again.
Så, det man ska göra nu det är, vi drar till White Run och sen drar vi in på ett inn. Sen ska vi sova och sen jag vet att vi har en farm här, vänta. Höger farm. Jag tror den här, det var en farm här utanför, där. Torna Homestead, det är precis utanför. Torna Homestead, det är ju, vad heter den? Jag tror det är en farm man själv får. För mig. Vi ska ta in, ska vi renta, ska vi sova sen. För att jag vet att man brukar sova så blir man kidnappad direkt efter. Det var så jag vet att man brukar. Jag har för mig att det var så. Fine day to you, friend. May you die with a sword in your hands. Heard they're reforming the Dawn This Guard. was as stupid Vampire as a hunters or huge something. land grey In mane. the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Ni tjatar om det där Dawn Guard hela tiden. Det kommer ju också fixa sen. Jag har ju inget hus än. Vad står du där? Ja, så här gör vi. Come on in. Let me know if you need anything or take a seat by the fire and I'll send someone over. You're someone who can get things done. I like that. The heat of the battle is the fire that forges the strongest blades. It's an old Nord proverb. That, and a true Nord never misses a chance to test her worth. Good. Chat time's over. I enjoy this work well in. Sure thing. It's yours for a day. Jag behöver bara en dag. This is an ode to Skyrim's I'll show you to your room, right this way. Stormcloaks. Thank you. We drink to our youth and today's come and gone. For the age of oppression is now nearly done. We'll drive out the empire from this land that we own. Let me know if there's anything else you need. Thank you. Back our home. Varför står du där All mitt i? hail to Ulfric. Så har vi sovit 12 timmar. Så är det. Sov man 12 timmar, man bara, ja nu. Jag sa man blir kidnappad. Who are you? Sleep well? Does it matter? You're warm, dry, and still very much alive. That's more than can be said for old Grelad. Half of Skyrim knows. Old hag gets butchered in her own orphanage. Things like that tend to get around. Oh, but don't misunderstand. I'm not criticizing. It was a good kill. Old Crone had it coming. And you saved a group of urchins to boot. But there is a slight problem. Problem? You see, that little Aretino boy was looking for the Dark Brotherhood. For me and my associates. Grelad the Kind was, by all rights, a Dark Brotherhood contract. A kill that you stole. A kill you must repay. Well now, funny you should ask. If you turn around, you'll notice my guests. I've collected them from, well, that's not really important. The here and now. That's what matters. You see, there's a contract out on one of them, and that person can't leave this room alive. But, which one? Go on. See if you can figure it out. Make your choice. Make your kill. I just want to observe and admire. See, I knew we could resolve this civilly. A debt owed must be repaid.
You understand that. Well, get to it then. Pick your guest and send the poor fool to the void. I'll give you the key to this Ja just det, void var inte det typ i himlen typ. Whoever this is, clearly we got off on the wrong foot. Varsha, at your service. Obtainer of goods, taker of lives, and defiler of daughters. Have you not heard of me? Perhaps I will have my people carve my name in your corpse as a reminder. Me? Are you serious? Fool, don't you get it? I live in the shadow of death every day. A knife in every doorway. A knocked arrow on every rooftop. If one of my enemies would not pay to have me killed, I would take it as a personal insult. Tell you what, you release me and I promise... None of your damn business who I am. If you're going to kill me, just do it already. Esmara is my witness. If I didn't have this hood on right now, I would spit right in your face. Excuse me, what kind of question is that? I'm kneeling here with my hands bound and a sack over my head, and you have the gall to ask me that? What do you think, genius? I don't have time for this nonsense. My name is Full-Time. I'm a soldier. Nu blir jag den till höger. You know, a sellsword. I've lived in Skyrim all my life. That's all. I'm a nobody, really. So, can't you just let me go? What? Oh, God. I don't want to die. Please, I don't know. I mean, I'm a soldier. I've killed people when I was ordered to. Maybe there was some time. En soldier dödar ju folk. Alltså varför ska man bli fängslad för det för? Carried away. But war is war, Ja, right? alltså krig är krig. Nobody could blame me for that. Nej, absolut inte. What did I do? The conniving Khajiit. Cat like that was sure to have enemies. It's no wonder you chose him. Indeed. For you, my friend, seem to understand what's truly important. When I give an order to spill blood, you follow it. No questions, no remorse. Of course. And you've repaid your debt in full. Here's the key to the shack. But why stop here? I say we take our relationship to the next level. I would like to officially extend to you an invitation to Det som är nice om man gör Dark Brotherhood, då kan man ju liksom... In the southwest reaches of Skyrim, in the pine gör man allting och dödar The Emperor och allting, då kan man få 20 000. 20 000 kan man få. Jag tror det var 20 000. When questioned by the black door, answer with the correct passphrase, "Silence, my brother." Then you're in. Silence, my brother. And your new life begins. I'll see you at home. Silence, my brother. Så är det. Så är det. Silence, brother. Sen kommer man in. Perfekt. Nu ska man ju ner till Falkreath. Har jag varit i Falkreath? Inte på den här saven tror jag, men jag har varit i Falkreath förut. Så jag vet. Var är vi någonstans? Where am I? Där uppe. Så hon dragar mig ända upp nästan till Solitude.
What? Jag har ju ingen fiende här. Och ingen. Hon har försvunnit. Nu går vi inte. Se. Se om jag kan färdstävla nu. Men varför kan jag inte det för då? Piece of shit. Det är bara för att det är en... Om vi nu då? Nu ska vi kolla. Kan man färdstävla nu? Nu. För jag vet att man kan ta från Far Creek och gå därifrån. Jag tror att vi ska typ... vi ska köra ungefär 29 minuter till ungefär. Och då hinner vi typ ta oss till dit, prata med folk och sen kanske starta ett uppdrag. Hur tar man sig dit då? Är det upp hit kanske? För här kommer man ju börja när man faktiskt när du ska till här är det. Så är det. Fall Creek. Men hej på dig du. Är vi snart där? Just det, här kommer den här hästen ifrån. Så.
Ja, vilken röst det där är. Alltså det där är creep. Alltså det där är creeper så himla hårt. Det är riktigt creeper där alltså. Ah, at last. I hope you found the place all right. Well, what happens now is you start your new life in the Dark Brotherhood. You're part of the family, after all. This, as you can see, is our sanctuary. You won't find a safer place in all of Skyrim. So get comfortable. Our family, my dearest. Our family. Together, united as one, the Dark Brotherhood can accomplish anything. But you must be anxious to get to work. I'm arranging a job, but need a bit more time. For now, go see Nazir. He's got several smaller contracts. Soon, the Jag tror ändå att vi kör... Jag tror att vi avslutar här. Alldeles strax. A welcome home present. Alldeles strax ska vi avsluta. För att jag kom på det. Det gör ingenting om vi bara kör 1:40 eller någonting. För att jag kom på det. Jag vill spela något mer innan jag går och lägger mig. Så vi ska strax... Vi ska köra lite till. The unholy matron, the shrouded lady, the mistress of the void. She goes by many names. Ages past, Sithis gave a woman 5 children. She killed them to win his favor, thus becoming the Night Mother. If you believe that sort of thing. Today, she's a skeleton. An ancient corpse. But more importantly, a corpse that's been brought to this sanctuary by her keeper. Yes. A few months ago, I received word from the Night Mother's keeper that he had arrived in Skyrim from Cyrodiil. Ja. The Night Mother's crypt som vi träffade på här för några streams. That forced a relocation. I don't know where the keeper has been these past few months, but I recently received another letter. He's bringing the Night Mother here. Soon. Try not to. But I do realize it's sometimes not that easy. You may want to make a statement, or a contract may require a public killing. Murder is obviously a very serious crime, and a very high bounty will be put on your head in the hold where the act was committed. You can run, obviously, but you'll still have a price on your head. If a guard attacks, you can attempt to yield by sheathing your weapon. If the guard accepts, you can serve your time in a cell or pay your bounty. We've all gone through it. We do what we must to survive. But there is another option. Some members of the Thieves' Guild in Riften can get their bounties erased for a price. Something to think about. Kanske man går till Thieves Guild och med sina bounties om man har bounties. Ska jag tänka på det nästa gång. They used to come from the Night Mother. Potential clients would perform the Black Sacrament, and she would hear their prayers. The Night Mother would communicate this to the listener, who would then dispatch a speaker to arrange the contract with the client. But that was a long time ago. There hasn't been a listener in years. Not since Cyrodiil was overrun in the war with the Thalmor. Just det. But people don't know that, so they still perform the ritual. And we eventually hear about it. When someone wants us, we find out. Used to be the Dark Brotherhood was bound by 5 tenets, but we stopped following those years ago. All those rules, all that discipline, and look where the Dark Brotherhood ended up. We're the last of our kind, and we live the way we see fit. Bottom line, respect your family. Do that, and everything else will fall into place. This sanctuary has been my entire life since I was a young woman. That's when I first discovered my, shall we call it,
aptitude for elimination. I had an uncle, you see. He made certain unwanted advances. So I killed him, and liked it. Then I killed again, and liked it even more, and so on. I was recruited by the Dark Brotherhood, and have been here ever since. I met my husband, Arnbjorn, rose to leadership, and now, here we are. Be sure and introduce yourself to your new family members. They're all very eager to meet you. Again. Do the part where he tries to buy you some candy. Okay, wait. Here we go. Oh, you're such a pretty little girl. Would the sweetie like a sweetie? Oh yes, how about some chocolate? Oh yes, please, kind sir. My mama and papa left me all alone, and I'm so very hungry. I know a shortcut to the candy shop, through this alley. Oh yeah, very good, very good. My, it's dark down here. Oh, but you're so beautiful, such a lovely smile. Your teeth! No! No, Babette, but you are so wicked. What about you, Festus? How did that last contract turn out? Oh, yes, please, old man. Regale us with your tales of wizardry. Ah, the young and stupid. Always mocking the experienced and brilliant. My contract went very well, I'll have you know. Tried a new spell. Little something I've been working on in my spare time. Came this close to turning that priest inside out. Damned messy. And what of your latest, Arnbjorn? Something about a Khajiit. Merchant, was it? Oh, a big doggy chasing a little kitty. How adorable. I am not adorable. It was not funny, and he wasn't a merchant. He was a Khajiit monk, a master of the Whispering Fang style. But now he's dead, and I have a new loincloth. So you're the newest member of our dwindling, dysfunctional little family. I've heard quite a bit about you. Well, I certainly won't deny my involvement. Save the niceties for now. I have no intention of getting invested in someone who may be dead tomorrow. If you're still breathing in a few weeks, I'm sure we'll be the best of friends. Could I possibly pose? Did she now? Well, as it turns out, there are a few lingering contracts we haven't had the chance to complete just yet. And more, dribbling in from time to time. I'll assign them to you as they become available, to be completed at your leisure. It is. These aren't particularly glamorous assassinations, I'll be honest. Don't pay much either. But they'll keep you busy. Just do them as you're able. There's no real time limit. The targets aren't going anywhere. You can turn each one in as it's completed, or wait and turn in the whole group when all the targets have been eliminated. Whichever works for you. Ah, well, I'm Redguard, as I'm sure you've noticed. Though not like most of my kind you'll find in Skyrim. That's for damn sure. I am a child of Hammerfell, born of the sands of the mighty Alakir. In that great desert, blood is a shade of crimson I can scarce describe. My past is long and storied, and not altogether proud. But the Dark Brotherhood saved me from myself, and I have never looked back. Well then, let's get started. I've got 3 available right now. Your targets are the beggar Narfi, an ex-miller named Enodius Papias, and Baytild, a mine boss. When you've completed all those, we'll see if I might have some more.
Morphe. Det är 3 stycken alltså. She separated from her husband several months ago. Now the two run competing mining operations. Baytil's angry and desperate, a fighter. He's a hapless beggar living in some ruins just outside the village of Iverstead. Easy, even for you. He lives just outside Anga's mill in the woods. He was once the miller. Now Papias is just a paranoid recluse who thinks someone is out to get him. And he's right. Good luck, and try not to get yourself killed. Welcome, my brother. Welcome to our sanctuary. You have made the right choice joining us, I assure you. You just trust in Astrid, follow her orders, and you'll do fine here. Once I was a shadow scale, an assassin in service to the king of Det som jag tänkte prata med allihopa och sen så tänkte jag typ sen tänkte jag visst sen tänkte jag att så vet det avsluta Astrid in this sanctuary. I am a trained killer. Så fortsätter vi här nästa gång och dödar de mest. Life is good. Right then. So, is it true? The temple? Well, it's raw meat. Oh, my beautiful wife has told me all about you. I'm just trying to imagine you hiding inside the I'll give you a week before you end up dead in a ditch. I might ask the same of you, for you are more than mortal. You are Moonborn. You are Wolf. So, you're a companion then. I can't imagine you got your gift anywhere else. I hope you have better luck with them than I did. Oh yes, I was once brother to the companions. Let's just say they found my methods unsettling. The Dark Brotherhood, obviously, feels differently. Yeah, good luck. Vad vill man andra då? Går vi runt och pratar med alla. Här har vi faktiskt en shout. Jag såg den när vi kom ner hit och learn, kill, and mark for death. En ny igen. Har vi de andra då? Där har vi hon. There you are. Astrid's told me all about you. Heard she pulled the old choose your victim gag with you. Ah, I love that one. You're going to love it here. We have a lot of fun, and we look out for each other, just like any family. I'm just a little girl. The Dark Brotherhood killed my mama and papa, and then they took me captive. Please, please help me. Rather convincing, don't you think? In truth, I'm no more a little girl than you are. I was once, of course, 300 years ago. Vampirism tends to keep one remarkably fresh. En ung ja, Until next time, brother. Brother? Vad har den andra gubben? Vi ska gå runt och kolla lite. Där är vi han om. Yes, you're the new family member. Let's make this easy. Consider me the cranky old uncle nobody talks to. You go your way, I'll go mine. I like to say I was born with a wand in my hand. Well, not literally. You could see how painful that would have been for Mother. But I was a prodigy, casting simple spells by 1, completing complex incantations by 3, resurrecting corpses by 7. Ah! When I was 13, I accidentally burned down the family home. Bit of lightning gone awry.
Oh, but soon after I mastered my gifts completely. I went on to teach at the college. Left after 2 years. Too simple, too safe. None of them truly understood the glory of the Destruction School. Yeah, goodbye, kill lots of people, hail Sithis, blah, blah, all that, yeah. Snacka om... Ja, det var en till. Var det samma? Ja, det var. Hur då? New brother, may I offer my most sincere welcome to our family. Snacka om det här. You certainly have a strange energy about you. I look forward to following your progress. What a curious question. Well, I enjoy moonlit nights, taking long walks on the beach, knitting, and unicorns. In fact, I once took a seaside stroll on a moonlit night and discovered a unicorn, which I proceeded to stab in the throat with a crochet needle. I'm a woman of refined yet simple tastes. Darkness guide you. Hejdå. Ja, där såg vi alla. Mer ställe. Ska kolla runt lite här. Där kommer man hit. Vad är det här stället då? Ja, det var här Night Mother kommer vara sen. Här inne. Vet jag. Jag för mig i alla fall. Jag tror det är Night Mother kommer vara här. Jag är inte säker. Jag kan lite bättre kolla var man kommer någonstans. Här kommer det där. Jag tror Night Mother är där, tror jag. Kommer man här någonstans? Annars? Ja, det är bara den bara. Men Night Mother vet jag är här inne. Så då vet vi det om vi ska smyga in där. Gå upp där då. Nästa gång. Eller typ jag vet att det finns ett man ska göra typ lyssna av. Och det ska man gömma sig när det kostar till Night Mother. Och den gillar jag inte. Kolla. Och så hör man hennes röst samtidigt. Det är lite creepy faktiskt. Men jag ska bara spara allesammans. Och så ska jag gå på toa, så ska vi prata lite grann om imorgon. Det blir stream imorgon. Jag kommer väl lägga upp en sån här grej. Du vet, sån här av ett quick att jag streamar då. Och sådär. Så ni håller koll. Men jag ska bara säga vad ska jag gå på toa, så ska vi prata lite. Sen ska vi stänga av. Och sen ska jag spela lite till, tror jag. Eller stänga av streamen. Sen ska vi spela någon mer, tror jag. Björn också. Save, new save. Save, där ja. Ja. Så. Jag ska bara gå på toa, så kommer jag strax.
Så, nu är jag tillbaks. Som sagt, imorgon då kör vi lite Last of Us i 2 timmar. Eller något sånt. Jag tror att det blir lite mot kvällhållet, ska jag tycka. Så man... typ som vi streamar nu ungefär. Typ vid 9... mellan typ 8 eller 9. Men jag kommer lägga upp en short video, så får ni det blir som en liten notis, kan jag säga. Lite short video, så ser ni den, så är det bara att komma in sen när jag streamar. För jag tror att det är bra. De här short-videorna, de är lite mer för... Jag tänkte använda dem lite mer för typ så här hur med typ säga att det är live, att det inte blir något eller lite sånt, tror jag. Jag tror att de är ganska nice att använda liksom på det sättet, helt enkelt. Jag ska bara klicka i de här, så har vi dem iklickade, så måste jag spara igen nu. Vi sparar en gång till. Vänta, jag ska spara en gång till, så har vi det gjort. Så. Har vi gjort. Så har vi dem, så behöver inte jag bara klicka i dem sen. Men i alla fall så då vet ni det, att jag kommer använda de här quick eller de här lite snabbare videosarna, short videos, för typ notis att jag ska streama sådär. Streama och så, och ni får lite uppdateringar. Är det bara nu kommer det inte bli någon, det kommer bli, de använder jag för streaming, att jag streamar hela tiden. Jag bara, nu ska jag streama typ, eller typ om jag inte kan streama så lägga upp sånt. Jag tror att det är nästan enklast att göra sådana då. Och sen typ videos andra, så gör man typ så här uppdateringsvideos, så gör man en stor video. Men typ vad så här smått, det är bara för om jag inte ska streama eller inte. Eller så. Det blir bra. Men imorgon stream vid 8 ungefär, 8-9 någonstans imorgon på kvällen. Det blir perfekt. Då hinner man göra massa. Jag ska göra en del imorgon, lite så här fixa med lägenheten och lite sådana där grejer, och det blir lite sånt, fixa lite och dona och sånt då. Men annars allesammans har jag inget mer idag. Och har ni tyckt om streamen, likea. Du som kollar, eller ni som kommer kolla på den här streamen, prenumerera om ni inte gjort det. Kommentera vad ni tyckte om streamen och sätt dit på notisklockan om ni inte har gjort det. Så syns vi imorgon med en ny stream på The Last of Us Part 2 eller 2an, så syns vi då. Hej då allesammans!